Kvällens första lopp, Herbie Peak och Joakim Lövgren heter vinnarna. Grattis! Tack så mycket! Mm. Fortsätter att gå bra den här, du? Ja, han gör det mesta rätt. Idag fick han lära sig att springa i sand och sprut och sånt. Han var inte nöjd första 700 metrarna, så att lyfta utan i dödens, det var rena välgärningen, tyckte han. Mm. Sen fick han springa av rejält de sista 700-800 meterna. Ja, så är det när man inte kan njuta av en fin transportresa. Så att, nej, men han fick ta tag i det då. Och det är klart att 22 första 5, 20 första varvet, då får man börja grilla dem lite grann. För att, sen kan ju vem som helst vinna lopp. Hur tycker du att han har utvecklats ytterligare nu sen första två segrarna? Jag tyckte det. Han var mer mogen idag. Han hade koll på vad vi skulle göra i alla rutiner innan då, värmning och provstart och sådana saker. Så att jag kändes lite mer vuxen idag. Mm. Härligt. Tre raka för Herbie Peak. Du ska ut med Cross the World i nästa lopp som var bra tvåa senast, tycker jag. Det var han. Han mötte också en bra motståndare. Så att, också en sån där häst som har mycket i sig men som kanske inte riktigt kan alla rutiner nu. Men han är på G och jag tyckte han värmde bra idag och han borde göra ett bra lopp idag. Mm. Vi får snart se. Grattis den här segern. Tack så mycket. Joakim Lövgren och Herbie Peak har vunnit kvällens första race.